igen. Och ljuden då. Det känns verkligen väl länge sedan jag satt här och talade vid med er. Men ni vet ju, ni har ju sett alla vloggarna och det att jag har flyttat helt mycket, så det är därför jag inte haft tid att spela in videos helt enkelt. Men nu är jag väl typ installerad. Här är mitt nya sovrum. Jag har väldigt många kuddar. Några är soffkuddar, så jag ska egentligen ha dem i soffan, men jag har inte fått någon soffa än, så därför får de ligga där. Ja. Det tänkte jag idag att visa decemberfavoriter. Och jag känner, det var ju ett tag sedan, det var ju över december, men det är väl bättre att det kom sent än aldrig. Eller, alltså jag har ändå inte så jävla många nya favoriter, men jag vill ändå hålla traditionerna här och ha en favorit på kanalen. Visst. Och jag kan börja med så jag kan ju bara ska prata om mina örhängen igen i en video. Nej, men alltså jag känner de här är verkligen favoriter. De är jävligt tunga, men så snygga. De är som skänkta från Gud, fast egentligen är de skänkta från min syster till mig. Men jag älskar dem så mycket. Så de har verkligen varit favorit här på Gudskanalen. Och alltså det här nagellacket gillar jag också skitmycket. Nu är det väldigt avskavt och fult. Men det är från H&M, och ni vet, det är många gånger jag pratar om bara H&M's lack, och jag fortsätter säga det, bara H&M's lack. Det finns så många fina. Och så kostar de 50. Så köp det här, det heter Mauve någonting. Jättebra tips från mig. Och så känns det som vinter, höst. Okej, höst är det ju verkligen inte. Idag är det 30 minus här ute. Ni kan ju bara gissa, alltså det går inte ens andas. Man kommer ut och bara, God, help me. Så det är inte kul, man vill inte vara ute. Därför sitter jag här inne nu. Men sen ska jag på solariet, det kan jag också passa på att säga. Jag är så jävla blek, alltså jag känner mig inte som en människa längre. Oj, det syns kanske inte nu i kameran eftersom jag alltid har ett starkt ljus på ansiktet. Men egentligen så är jag skitblek och jag måste gick ståligt över det. Nästa favorit är den här. Jimmy Choo Blossom. Nej, den heter inte. Den heter... Vad fan heter den? Heter man Blossom? Det känns som den heter något mer. Men ni känner ju igen den här om ni går på Kicks typ. Och den har verkligen varit, jag hade aldrig luktat på den här, så jag fick en julklapp av min mamma. Och den luktade bara så, ja men vardags. Jag hade som ingen vardagsluck som är som ändå lite diskret men ändå god. Och den här är både diskret och god. Jag vet inte vad den luktar, men kanske någon slags sidenfrukt. Blandat med något djur. Tyrannosaurus rex. Ja, siden och frukt och Tyrannosaurus rex. Nej, jag skojar. Ja, men lite blommigt helt enkelt. Blossom, ni vet ju, blommor och stå hej. Trädgård. Så den har varit en ny favorit här i livet. Sen har jag tre hårfavoriter. Och det är från Rapunzels nya serie. Saltsprayen. Hårvärmeskyddet. Och leave-in cream. Och det här är alltså saltspray, ni vet kanske vad man gör med det. Man ska ha det i håret för att man ska se ut som en beachy looking sexy girl. Så det har jag verkligen gillat. Jag har inte använt det här mest, men det här har jag använt mest. Värmeskyddet, och det luktar så gott. Och så är de så fina. Och de luktar verkligen lyx och flärd. Flärdhår. Och ni vet att jag älskar ju värmeskydd, och det här, en del värmeskydd kan jag tänka bara, då gör jag bara håret strävt. Och man känner bara, men vad fan gör du? Man blir så förbannad, men vad är det här för värmeskydd? Hur kan du göra så här mot mig? Men det här har verkligen bara gjort välmående hår. Alltså verkligen recommending this. Sen har vi leave-in cream. Och det är ju alltså då, ja men det här ska man då ha när man har duschat, och så ska man leave-in the beautiful hair som man får i duschen. Nej, men så det blir som så här, jag ska se om sig. Ja, men man ska få silky, healthy looking hair. Det även skyddar mot värme. Och det är bra för curly och frizzy. Och alla de här passar på både
hår, vanligt hår och hårextensions. Nej men alltså, vanligt hår och extensions hår som jag har. Och gud, alltså jag känner mig verkligen som en ny människa idag. Jag har inte lockat håret på jättelänge. Jag känner mig som, alltså, så platt och volymlös. Ni kanske, om ni såg mina vloggar så såg ni mig när jag hade mitt slinko hår och jag typ haft det uppsatt och fult. Och nu har jag äntligen lockat det, så jag känner mig som en madame igen. Nog om det. Det jag skulle säga var att jag verkligen gillar de där produkterna. Allt ger bara shine, wellness och flärd. Sen har jag återgått till det här på läpparna. MAC Viva La Glam 2. Hallå? Ja, det här är svårt att visa. Men det här är faktiskt min andra dosa. Eller vad säger man? Kanske inte säger dosa. Det här är min andra dosa av läppstiftet. Och det är typ, och där har vi det. Känner ni vilket skönt det blev för ögat? Ja, skärpan! Ja. Man känner bara, det här är perfekta nude to go to the party or where you wanna go. Det är frivilligt. Men vart ni än ska, så ta med er det här i bakfickan. Jag har verkligen älskat det. Och, men det här är, tror jag, haft min tidigare video och så är jag bara, åh. Men nu har jag som hittat tillbaka till varandra. Och bara, åh hej, där är du ju, gumman. Så nu är vi återförenade. Och det är sjukt bra. Helt sjukt bra. Sen, ja, just det. Nu undrar jag vad jag slår. Vilmas borstar. Och sen nu har jag tvättat de här som är helt rena, fina och silky as fuck. För jag känner bara, jag vill inte att ni ska tycka att jag var en scab som hade smutsiga borstar. Alltså de här är så lena så jag känner bara, ska jag typ, ja men, sälja te och bara ha de här och klappa. Då tjänar jag med en slant och så, de här behöver jag ju inte gå ut och gå med. Nej men ni fattar. De är så mjuka och lena och bra och snygga dessutom. Så Vilma, du har gjort ett hejdundrandes jobb med de här känner jag. Och jag kan länka till Vilmas borstar. Jag länkar till Rapunzel också här nere, som vanligt. Always got links for you, bitches. Men sist men inte minst. Nej, just det. Jag hade en till läppgrej. Och det här, om ni har hängt med på kanalen så kommer ni ihåg det här. Makeup Stores Redwood Cream. Det här var första läppstiftet under hela mina 23 år som jag kände bara, jag kan mörda för det här läppstiftet. Alltså jag älskar det så mycket och det är faktiskt det jag har idag. Men jag har Rebecca Stellas läpppenna under, så det är lite mörkare än vad det är egentligen. Och ni, ja, jag kan, den här visade jag i förra videon var en favorit och ni kan ju bara se. Ser ni hur mycket jag har använt? Alltså den är ju typ som en smal liten stroppa nu. Men ja, jag är ledsen att den här är slut. Nej, jag älskar den så mycket. Så det, Makeup Stores Redwood Cream har jag återförenats med då helt enkelt. Så det var mycket återföreningar här i december månaden. Och då sist men inte minst, locktången från Nume. Och det här är en favorit år efter år. Nej, jag har bara haft den sedan i juni. Tror jag att jag fick den. Och då gjorde jag ju någon video, någon hair tutorial. Och då hade jag en rabattkod och den gäller ju inte längre tyvärr. Men det var nu på senaste tiden jag bara frågade vart den är ifrån. Men Nume. Alltså det är ju från USA. Nume. Och det var någon som frågade bara, hur är det med kontakten? Och för jag tänkte, i alla länder har de ju inte samma kontakt. Och jag har då inte någon kontaktproblem. Men om de bara, om ni säger att ni bor i Sverige, eller behöver inte säga det, man kanske skriver det när man beställer, då skickar väl de rätt kontakt eller något, jag vet inte. De kanske har sådana här kontakter i USA. Nej men i alla fall. Och jag råkar tända den. Nej, vad heter det? He på. Och jag har ju bränt mig som ett as. Shit, alltså det ser inte bra ut. Inte bra ut. Och det kliar. Det var ju snabbt varm kände jag ju nu. Nej men att jag älskar att den är så stor så att man får de här stora lockarna. Jag är inte så mycket för små krusidullisar utan jag vill ju mer ha vad stort glam. Och det får man verkligen av den här stora jäveln. Och sen, alltså det här var som ett paket med både en plattång, tre olika huvudfästen och själva locktångsstroppen.
Och den här kan man då ta lös. Oj, nu var den varm. Ja. Ja, sådär. Gud, vad varm. Vad var det där? Jag antar att det här är någon slags hårprodukt eller så. Gör ni också såhär typ att ni luktar på allt, även om ni inte vet vad det är, bara är det mögel eller vad fan kan det vara? Ja, men jag luktar på det. Nej, men det är inte mögel, jag vet inte, det är väl någon hårprodukt, jag vet inte. Så att jag byter inte den här så ofta, utan jag använder bara den stora. Jag kom en gång skulle jag prova den lilla varianten och jag såg för jävligt. Men jag kan ju alltså försöka länka den här om jag hittar den. Men annars tänker jag att det borde ju vara same shit, alltså då på dem på deras hemsida. Men hittar jag just den här kan jag ju länka den, men annars så tar man någon. Ja, det var det jag skulle säga idag. Nu ska jag försöka komma igång här med videos igen på kanalen. Men jag har även då lite... Vad heter det? Slut på idéer kan vi säga. Så... Ni kan gärna komma med videoförslag. Jag älskar när ni kommer med videoförslag, så ska jag ta till med det och göra det bästa av situationen. Göra en video som ni säger helt enkelt. Är det bättre när jag sitter här långt fram? Alltså jag har så fult smink idag så jag känner bara... Who are you? Ja. Det är inte mycket att göra åt. Jag har varit på jobbet idag. Sen nu har jag bara som tagit på lite grann här och nu, oj. Nu ska jag gå och sola, för nu känner jag att nu orkar inte jag vara så här blek längre. Men vad tycker ni om lägenheten? Vill ni ha mer apartment tour? Eller mer? Nej, men det kommer jag göra. Men jag måste ju vänta nu på soffan. Det är typ det enda som saknas. I alla fall som jag kan komma på så här huxflux. Ja. Men, det var... Det var då egentligen allt jag hade visat. Som sagt, det var inte så mycket, men bättre än ingenting. Eller? Mm. Okej, vi ses! Hejdå! Ja, jag var typ snyggare så här på nära håll. Satan. Jag måste göra om min. Jag var ful. Lite finare. Eller? Nej, men nu ska jag gå. Jag säger hejdå.